Uppgift 23 eller uppgift 30 i matte 2a och uppgift 25 i matte 2c. Stoppsträckan s av x meter för en bil som körs med hastigheten x kilometer i timmen ges av uttrycket som ni ser här nu. Där. Beräkna och tolka s80. Så har vi s80, alltså den åker 80 kilometer i timmen. Så har vi 0,25 multiplicerar med 80. Är där med 0,007 multiplicerar med 80 upphöjt till 2. Min räknare ger mig så här. 80 multiplicerar med 0,25. Är där med 0,007 multiplicerar med 80 i kvadrat. 64,8 meter. Den säger så här att det kräver 64,8 meter för att kunna stanna. Bilen kunna stanna under bromsningen då. Det ingår också reaktionstid också där. Så det är ganska många. 64,8.